Har du en längtan efter att vara kreativ, uttrycka dig själv och skapa? Erik Roth är en metod som handlar både om att utveckla det kreativa i livet och på ett prestationslöst sätt komma igång med att måla och skapa. Upptäcka att vi kan så mycket mer än vad vi tror. På våra kurser så håller vi på med måleri, skapande aktiviteter och vi har effektiva principer för att komma igång och samtala med och utforska konstnärssjälen inom oss. Genom att använda våra principer och kreativa verktyg för att sätta igång kontakten med det kreativa inom oss själva så har vi möjlighet att bli kreativa både i måleriet och i vårt liv. Vi kan vara här helt utan förkunskap och det är helt kravlöst. Vi har ateljéer, vi har möjlighet att måla, rita, gå in i oss själva men ändå uppleva ett sällskap av människor runt oss för en gemensam upplevelse av kreativitet som ändå grundas i att vi går vår egen väg och utforskar vår skapande själ. Välkomna till VDK, Kurt Kjellmans metod för skapande och personlig utveckling.